Så här tar du bort en sensor ifrån kroppen. Innan du tar bort en sensor så ska du se till att du kopplar bort den i din app. Gå in i huvudmenyn, välj CGM och välj koppla från sensor. Om du inte ser alternativet koppla från sensor, då hoppar du över det här steget och väljer istället OK. Vi rekommenderar babyolja eller något annat lösningsmedel som du stryker runt kanten på tejpen. Ta sedan försiktigt bort sändare och sensor. Böj ner sensorfästets rundade kant för att ta bort sändaren. Sensorn kasserar du, men sändaren ska du lägga på laddning.